en gång. De är utanför, ej, de är utanför. Hej då! Hjälp mig! Någon är bakom mig också. Hej då! Hej då! Ha det gott, hej! En nocke. Oh, du fight. En till nocke. Det kommer att stå här borta. Oh, vilken sniper! Oh, jag tog en annan! Ja, de är här borta, de är borta. Ja, de kommer med mig. Ja. En knockare. Tre knockare. Nick. Ha! Boom, digger dig! I luften! Förstår du. Det är tre här nere. Kaboom! Det är huset där. En mån. Jag tar launchen här. En till knockad. Nej, men sluta. Jag vill vinna Donation Battle. Älskar dig. Kungar du, Robin? Tack så jättemycket för din donation. Har du mycket, eller? Igen. 100 spänn från David Karlsson. Tack så jättemycket. Guden, tack, tack, tack. Vilken tur det. Alltså, ni kan inte ha fucking donationsbattle nu. Alltså, vad är det som händer? Vad har hänt nu då? David donerade 100 då, svarar just nu Robin Abrahamsson med 109 spänn till. The war is on. Vad är det som händer? Tjena, Olle. The war is on, 109 spänn. Robin, jag leder 109 spänn till. Robin, 109 spänn. Gör du? What? Alltså, vad är det som händer? Vad håller ni på med, grabbar? Och 400 spänn! 400 från David. Alltså, vad gör ni? Mm. 600 spänn från David Karlsson idag. Alltså, herregud. Hej då. Ha det gott, hej. No scope igen. Jag kommer, jag kommer. Jag pushar nu, jag pushar upp. Jag har stängt mig. Ja, det är en. Skjut en gadget. Skjut en gadget. Knockar en till. Här, skjut en gadget. Kan någon komma och rädda mig? Knockar en till. Bra jobbat. Kom. Om någon av er kommer till mig nu så. Ja, jag är på väg. Locka alla fyra, boys! Oj, oj, oj. Det är två personer. Är ni taggat 78? Han finns inte. Inte han heller. Inte han heller. Ännu knockad. Ha det gått, hej!
Han är knockad på kvart. En till knockad på kvart. Det är jävla HS pojkar. Jag har luktat den här. HS här. Bra. Träffar HS på. Gjorde du det på riktigt? Hahaha.